What's up? Oh, jag måste sätta en stopp. What's up? Stopp, syn. Jag tror att du ska få lite grann. Maria, göra klar. What's up? Gå och göra klar med en gång. Gå och göra klar med en gång. Ja. Så att kommer en springande som hästar och ödelägger allt. Och flyr där kraftigt. Det finns inte hästar uppe i Finnmark. Jo, det gör det. Nej. Jo. Det gör det väl det? Ja, uppe i Honningsvåg. Ja. Bagröja. Nej. Jo. Nej. På natten är han inte här. Det är skickligt dåligt, Olle, men jag kan ju gå och trycka på play. Ja. Jag måste vara här. Hello, what? I'm hello, suckers! Jo. Love is war, nej. Nej. Nej, dator. Okej, den startar nu. Kan du sluta med det där? Jag tycker jag är Okej, okay. Då vill vi prova att snacka random till den här, så ska vi sätta det också på bloopers. Okej. Okay. Okay. Det går klart att dansa. Den här fejlen. Vi ska ta på den här. Vi kan dansa, vi kan dansa. Vi kan bara dansa, vi kan hela toppen. Eller jag kan lite av den här då. Du måste trycka på play. Den startar så fort!
Nu startar den. Oh yeah. We're gonna dance, oh yeah. I'm going to dance. Oh. I just learned almost the whole dance of dance. Say something to me. Vad nätt vi kommer till att se detta! Jag på min egen massa. Gå iväg! Här på där. Jag berättar Majo! Nej. Är du alena? Jag var snälla lite. Vad mår du? Hej, jag är med. Nu är det bara som dansar den. Så mycket du har lärt dig. Hej, ho, let's go bitches. Okay. Hej, let's go bitches! Manuela, du har hört den här. Hallå. Du har också av de här folk. Du har dansat den här. Vänt! Marielle, vänta. Eller så går det inte av här nu. Det går inte så långt bak att du dags. Hej! Jag har egentligen ingenting att göra här, jag bara står här. Hej på dig! Hej Dan! Hej! Vad kära baggen! Vilket samhälle, vänta! Ge mig en klam, för hela världen får se. Klam! Herregud! Okej, grej! Vad gör du? Vad gör du? Show me your love.